och kurs. Hej allihopa. Jag har inte riktigt kommit igång. Nu! Hej och välkomna. Idag är det den 8 december. Tiden går väldigt fort. Jag heter Marie Rödemark och jag är lärare sedan 35 år tillbaka. Jag har undervisat i svenska och franska. Välkommen Fatima! Välkomna allihopa som är här. Hej Ravnar! God dag! Andra advent. Inte första. Ja. Tack Victoria. Trevligt att se dig också. Och Hisham, hej på dig. Askari. Oj, nu hinner jag inte med. Horose, Gul och Kaola. Välkomna. Det är lite liten text på telefonen när ni skriver. Jag har hjälp av min dator här också ifall jag absolut inte hinner med. Ja, hej allihopa, hej Gamse och Vesa. Glad advent till dig också. Jag är friskare idag. Jag är fortfarande täppt i näsan. Välkommen Marta. Oftast när man blir förkyld så kan man få ont i bihålorna. Hej My Nordic Heart. Vet inte riktigt vad du heter men jag får säga så. Välkommen Gisela. Ja, jag har och Edik välkommen. Och Estelle. Buongiorno. Ni vet, man har bihålor. Melanie heter My Nordic Heart. Hej Allan. Ja, när man blir sjuk så kan det ta lite tid. Nu har vi kommit på att jag och min man hade antagligen mykoplasma. Välkommen Kristina. Hej Gabby. Ja, Gabby skriver och tack för Petter och Lottas jul. Jag pratade ju med er att jag skulle ge er en julklapp. Och jag tänker prata om julklappar lite grann idag. Välkommen Daniela. Och min julklapp till er var faktiskt en inläst bok. Hej Barbara. Välkommen. Så jag har lagt ut Petter och Lottas jul nu. Och det är väldigt många ord i den. Det är ungefär 3-4 tusen ord. Men de upprepas ju. Till exempel så säger man ju och väldigt många gånger. Så, men det är väl runt 700 unika ord. Välkommen Vladimir och Janet och Emily. Välkomna allihopa. Och Olha. Nej. Oh. Jag tänkte att jag skulle skriva upp de kyrilliska bokstäverna. Men jag har inte gjort det. Vad det blir för någonting. Ja. Ni har fått en liten julklapp. Petter och Lottas jul. Jag tycker att Elsa Beskows böcker är helt fantastiska. Så gå gärna in och lyssna på Petter och Lottas jul. Det är väldigt många ord. Och det som är typiskt tror jag för Elsa Beskow. Det är att hon har Olga. Välkommen Olga.
Jag måste skriva upp det. Så jag kommer ihåg det. Så. Det är väldigt många ord, men det som är väldigt typiskt för henne är att hon har väldigt långa meningar. Det är lång meningsbyggnad. Så det är... Alltså en mening kan vara nästan i boken på 4, 5, 6 rader. Och om det är väldigt långa meningar så upplevs kanske texten som lite mer komplex. Dock har jag ändrat lite granna. Så ibland förkortar jag hennes meningar. Och ibland byter jag ut ord som knappt sägs längre. Utan orden förändras hela tiden och språket. Så vissa ord används inte på det sättet längre. Ja, jag tänkte prata... Jo, det som är roligt är ju med mina ljudböcker att mitt barnbarn Zacharias, han är 7 år. Och han fullkomligt älskar tanterna, som man säger. Så varje kväll när han ska lägga sig, då säger han: jag vill lyssna på tanterna. Och nu har jag ju läst in några böcker med tant Brun, tant Grön och tant Gredelin. Viktor undrar om man inte hade punkter på den tiden och får man redigera ett sånt känt verk? Ja, när det har gått 70 år så får jag faktiskt göra lite vad jag vill med den boken. Vilken bok är det? Stolthet och fördom. Ja, Zacharias är mitt barnbarn. Och han lyssnar på mig varje kväll. Och har gjort säkert de senaste 3 månaderna. Så lyssnar han på tanterna. Viktor undrar om man får ändra i kända verk. Ja, till exempel så... När det blir royaltyfritt, alltså när en författare har varit död i 70 år, då kan man till och med ändra handlingen. Jag var jätteupprörd för Jane Austen. Ja, men jag anger att jag har redigerat. Alltså, vissa grejer tar jag faktiskt bort. Men till exempel Jane Austen som har skrivit Stolthet och fördom. Där skrev en om boken och gjorde den till en zombiebok. Det handlar om zombier. Det tycker jag är väl när man ska ändra. Men i vissa grejer utav Elsa Beskow tar jag faktiskt bort vissa saker. Till exempel i den boken som jag gör nu. Där handlar det lite granna om negativ syn på viss kolonialism. Och det tar jag faktiskt bort. Jag väljer att inte följa originalet där. För när hon skrev den på 30-talet, 30-40-talet, så såg världen väldigt annorlunda ut. Och vissa åsikter då var okej, som absolut inte är okej idag. Ja, men Zacharias ska få i julklapp av mig. Jag håller på... Oj. Jag vet inte vad jag gör. Jag sitter still och där är micken. Jag försöker att inte röra micken, Viktor. Så jag kommer att läsa in tant Bruns födelsedag, håller jag på med nu. Och den kommer antagligen på julafton. Jag tänkte prata lite julklappar idag. Jag, som ni har förstått, är faktiskt lite emot julklappar. Så jag tänkte prata om ni inte vet vad ni ska ge bort i julklapp. Så har jag några tips. När
det blev covid, alltså corona 2020 och världen blev helt plötsligt helt annorlunda. Då hade jag inte speciellt många saker som skulle hjälpa mig ifall stora delar av samhället stängdes av. Men då blev jag lite betänksam så här. Oj! Tänk om det händer något. Det kan ju bli en storm och sen blir man utan elektricitet, el i jättelänge, en vecka, 2 veckor. Det kan ju faktiskt vara så att man inte har vatten. Att det inte fungerar, att man inte kan ha vatten helt enkelt. Så 2020 då började jag samla på små saker. Och de små sakerna ger jag bort i julklapp idag. Så hela min släkt får små bra saker i julklapp. Till exempel den här. Ja, vad är detta för någonting? Det här är faktiskt, här ser ni att det finns gängor. Så jag skruvar på den här på en helt vanlig läskflaska. En helt vanlig petflaska. Och sen kan jag hämta vatten i sjön, i en å, i en bäck. Och så sprutar jag ut det här. Och i den här så finns det massor med filter som gör att jag kan dricka vattnet. Jag tror att en sån här räcker till ungefär 4000 liter vatten. De har gett bort såna här till många länder där det inte finns bra vatten. Till exempel i Afrika, i Sydamerika på vissa ställen, alltså i Asien. Och de här kallas för life straw, alltså livsstrå, alltså ungefär. Den här brukar jag ge bort i julklapp. Och det finns olika varianter. Jag har en sån här också. Det här är, om ni ser på bilden, som här, så kan man dricka vatten från var som helst. Och de här kostar inte så mycket. Jag tror jag har gett 250 kronor för den och kanske 500 kronor för den. Och det står det. Den tar bort ungefär 99,99% utav allt möjligt. Och den här filtrerar 4000 liter vatten. Vi säger att om det skulle bli någonting med vattnet så man inte kan dricka vattnet i kranen för att det är förorenat med någon bakterie på något sätt. Då kan man faktiskt använda en sån här. Det här är en bra julklapp tycker jag. Men nu har jag gett 180 kronor på Amazon. Ja. Jag får inte betalt för att göra reklam för de här sakerna. Utan jag bara berättar vad jag har gett bort i julklapp. Så den här kan man ju ha i fickan. Men vi säger att ni älskar att vara ute i naturen. Och ni ska tälta. Och dryck är ju väldigt, väldigt jobbigt att bära med sig. För det ska man vara borta en vecka så kanske man behöver 1,5 liter per dag. Då blir det väldigt, väldigt tungt. Jag har köpt den här på en affär som heter generalprepper.com. Jag ska se om jag kan titta. Men de här tycker jag är väldigt bra. Den här, och de väger ingenting. I nyårsafton som var nu. Ja, det var det. Ja, den heter vattenfilter. Jag har köpt det här märket, Life Straw. Men det finns massor med olika varianter. Och det finns väldigt mycket filmer hur man använder det och hur det har räddat liv i väldigt många länder.
Men den här nyårsafton som var, det kommer ju väldigt mycket människor till Åre-området. 30 000. Och just i år, eller ja, det här senaste nyårsafton. Den är dyr. Den ska inte vara jättedyr alltså. Jag har köpt den för 189 kronor. Den här har jag nog köpt för 200 kronor bara. Och det är ganska billigt tycker jag. 200 kronor för att det är rena 4000 liter vatten. Ja, just det här nyåret så blev det en otrolig vattenläcka. Alldeles vid Duveds kyrka så frös vattnet sönder. Eller det kanske var ännu närmare Åre. Så det innebar att det fanns inget vatten. Utan under 4-5 timmar så fanns det inget vatten alls. Och det var just då den här kanske är dyrare. Vet inte, 500 kronor kanske. Och då, när det har varit en vattenläcka, då kan det komma in bakterier i systemet. Så när de hade lagat vattenläckan så var vi tvungna att koka vårt vatten i, tror jag var 3 dagar efter vattenläckan. För att vara säker på att det inte fanns några bakterier i. Men vi tog bara en vanlig flaska, fyllde den med vatten, skruvade på den här och använde det här vattnet istället. Det tyckte jag var väldigt bra. Nu är jag inne på de här krisjulklapparna kanske. Den här har jag köpt för 59 kronor kanske. Det här är en ficklampa. På engelska så heter den handpressing flashlight. Och på svenska så tror jag att den heter dynamolampa. Därför att det fungerar ungefär som ett cykellyse. Om man trycker här, nu låter det lite grann. Då vevar man upp den här så att man kan använda den sen som en ficklampa. Det är en evighetsmaskin nästan. Kanske lampan går sönder, men det är 3 stycken lampor i. Så den här kan man ju använda. Man behöver bara sitta så här. Och ladda upp den. Och sen så kan man använda den som en ficklampa. Det här är också en dynamolampa. Otroligt, eller hur? Och den kostar inte speciellt mycket den här. Men det kan vara bra att ha i bilen. Eller i tältet om man är ute och tältar. Ja, jag tycker den är jättebra. Väldigt, väldigt billig. Vad är det som durrar, undrar Viktor? Jo, Viktor är blind så han ser inte vad jag gör. Jag har en lampa som man kan aktivera batteriet och ladda batteriet genom att trycka på en knapp. Och det fungerar så att den laddar upp sig själv. Ja, det var den julklappen. En bra julklapp att ha hemma. Jag tycker om att ge bort julklappar som man alltid har nytta utav. Och nu gick jag till min så kallade krislåda och hämtade lite julklappar. Ja, nästa julklapp är den här. Det här är en radio. Och den här kallas för... den durrar ganska hårt därför att man måste liksom trycka på den. Välkommen Nadesta. Ja, det här är min nästa julklapp som jag har gett bort. Det här är en radio. Och den har faktiskt ganska bra ljud. Om man sätter på den. Problem att hitta lösningar. Man ska inte använda läkemedel. Men det är... Man kan skruva på här. Den här har inget batteri. Den här fungerar som ficklampa. Ni ser här. Det finns en ficklampa i radion. Och sen så här
så finns det ett USB-uttag. Så man kan faktiskt ladda USB-saker. Och nu kommer det låta lite igen, för nu ska jag dra i en spak. Det här kallas för vevradio. Bara för att man vevar upp den. Ni ser. Så gör man. Och det här är också en evighetsmaskin. Man vevar så att man kan få batteri till andra saker. Till exempel om man har en telefon. Så kan man alltså sitta och veva på den här vevapparaten. Och så laddar man telefonen här. Jag ska länka till den affären där jag köper allting det här. Nu ska vi se. Jag ska lägga ut det i... nu ska vi se. Jag ska lägga ut den i beskrivningen till den här filmen på en endaste gång. Va? Men ni behöver, alltså det finns ju på väldigt, ni behöver bara skriva vevradio. Så kommer det upp. Massor med förslag vart ni kan köpa dem. Men det här tycker jag också är en sån här bra grej att ge bort i julklapp. Du kanske... jag hann inte få in ljudet i radion, Viktor. Men det är ganska så bra ljud i den. Och Barbara skrev, nu ska vi se. Ifall det inte finns el, då fungerar radio inte. Ja, alltså radio kan ju fungera. Man kan ju ta upp radiosignaler ändå. Alltså även om inte man har el som fungerar så finns det ju ganska mycket... man kan ju sända ifrån olika ställen så att det funkar ändå. Och sen kan man ju välja mellan ha FM och AM. Och på AM så, alltså kan man få upp olika om det är information till exempel man behöver. Om det är kris någonstans. Jag tror under andra världskriget så fungerar ju radior på olika ställen. Och det var där man fick väldigt mycket information. Ja, 3 julklappar. Den här kostar kanske 400 kronor har jag köpt den här radion för. Den här har jag köpt för 59 kronor. Den här för kanske runt 200. Och den här kanske 500-600. Vet inte riktigt. Men då är man ju lite förberedd om det händer något. Och sen så har man massor med saker med sig om man ska gå ut och campa till exempel. Om man ska bo i tält så kan det ju vara väldigt bra att ha med sig en radio som man kan veva upp. Så man kan lyssna på vad som händer. Och att man kan ladda sina telefoner eller liknande. En annan sak som man kan ge bort i julklapp ska jag visa er nu. Då ska jag ta bort den här. Ni ser, jag har lite snö. Okej. En kul grej tycker jag. Nu ska jag se om jag kan få till det här. Om man går in på Runeberg. Du ser att det står projekt Runeberg här. Nu ska vi se ifall jag... Här har ni Runeberg. Så om man skriver in runeberg.org, som ni ser min adress där, så valde jag att jag valde Charles Dickens, för det är ju en känd författare. Och här kan man hitta böcker. Så om man inte har några pengar och vill att någon ska få en julklapp i alla fall, så kan man faktiskt ladda ner en pdf-bok. Så om man tar till exempel, så vilken som helst som ni tittar på här. Man kan trycka på David Copperfield. Och sen så klickar man på den. Då kommer hela den här boken upp.
Och längst ner här, ni ser det är många sidor, så står det att man kan ladda ner. Här står det download. Och då kan man faktiskt ladda ner en hel bok på svenska. Och sen kan man faktiskt smsa det här. Nu står det kom tillbaka senare. Men då kan man alltså ladda ner en bok och ge bort i julklapp. Man behöver liksom inte alltid köpa saker för att ge bort julklappar. Utan Elsa Beskow finns här. Så om man är på runeberg.org och sen så skriver ni in Elsa Beskow, så finns jättemånga av hennes böcker där. En sak som är väldigt rolig är, om ni har barn, så gjorde Elsa Beskow många målarböcker. Och då kan det vara 16 bilder i en målarbok till exempel, ifrån hur det såg ut i Sverige för väldigt länge sedan. Jag ska se för jag kan hitta en sån här målarbok, så ska ni få se. Och då kan man faktiskt ge bort en målarbok. Jo, man kan läsa böckerna på faksimil. Faksimil, det finns nog ingen översättning på det, men det är som i originalkopior som man har tagit liksom direkt från boken. Men jag ska se om jag hittar, så har ni barn som tycker om att rita, då kan det ju faktiskt finnas målarböcker. Eller också så letar man bara efter målarböcker, Elsa Beskow målarbok. Och har ni en skrivare hemma, då kan ni trycka ut de målarböckerna, så har ni gjort en alldeles gratis målarbok. Ja, förutom kopieringskostnaden kanske. Ja. En annan sak som jag gav bort. Ja, han har skrivit en julsaga. Jag kanske finns med. De här de som finns på runeberg.org, de är oftast på svenska. Det finns även på engelska där. Men Runeberg finns i många olika länder. Så ibland letar jag, ja, man kan skriva ut de pdf-erna. Ja, nu läser jag som tusan här. Ja, ni har en DVD av den. Man kanske inte behöver ha pärmar till målarboken. Man kanske bara behöver ge bort att man har en massa olika saker som man kan färglägga. En bok som jag gav bort för många år sedan i julklapp, det var den här. Vet inte om den här finns att köpa. 100 sätt att rädda världen. Och i den här så finns det alltså, jag tycker den här är bra. Därför att det är tips i den. Så man kan alltså verkligen göra ett tips som gör skillnad. Då ska vi se. Det finns åktåg. Byt elbolag. Var manuell. Sporta grönt. Bli en återvinnare. Och så vidare. Jag tycker att den är ganska rolig. Den här boken. Var inte standby. Tips 21. Jag läser innantill. Var inte standby. En del av prylarna i ditt hem drar uppemot halva elförbrukningen i standby-läge jämfört med när de är fullt påslagna. Stänger du till exempel av husets tv-apparater, köksradion, datorerna
kan du lätt spara en 1000-lapp om året. Och ja, den här tycker jag är lite rolig och intressant. Och jag har såna här kontakter överallt. Nu måste jag vända igen. Ni ser, jag har ofta kontakter som man kan stänga av. Så fort jag går ifrån mitt arbetsrum så stänger jag av kontakten och då drar det ingenting. Då stänger jag av alltihopa på en gång. Och sådana kontakter har vi i köket, till tvn, till alla datorer, i sovrummet och så vidare. Ja, jag ska se om det är Johan Tell som... Jo, det är Johan Tell som har skrivit den här. Jag brukade låta mina elever hålla föredrag om den här boken. Och hur man ska göra för att få alla att rädda världen. Ja, en fin bok. Den finns som pocket också, men jag har den i bunden variant. Om ni går in på Tradera eller någon sån här auktionssajt så kanske ni kan hitta den där. Jag vet inte. Välkommen Heimrik. Ja, för att starta grammatik. En bok för att starta grammatik. Jag letar och letar. Jag brukar ofta ge bort mina böcker. Det är det som är så dumt. Har jag en riktigt bra bok så ger jag bort dem. Och jag hade en liten bok som hette Grammatikens ABC. Liten gul bok på kanske 48 sidor. Jag ska kolla. Grammatikens ABC. Jag ska se om jag ser någon bild på den. Det finns ju otroligt mycket böcker. Och jag ser inte en endaste bild om den just nu. Ja, en liten gul bok som det stod bokstäver över hela. Och sen heter den Grammatikens ABC på 48 sidor. På Bokbörsen säger Viktor att den finns. Sveriges största marknadsplats för begagnade böcker. Där finns det många kopior av 100 sätt att rädda världen. Bokbörsen har jag aldrig varit in på. Kanske det, alla ni som vill köpa böcker eller någon specifik bok, så kanske det är perfekt att gå in där och köpa böcker. Men jag tycker att den här är ganska rolig. Man kan läsa ett litet tips då och då. Ja, nu ska vi se. Jag har ju 95 kronor. Okej. Ja, det är bra att ni ger varandra tips i kommentarerna. Det är toppenbra. Kanske det är en bra julklapp. Man går in på Bokbörsen. Och sen så kanske man hittar. Jaha. Det är väldigt högt fraktpris. Men där finns nästan allt. Det var tråkigt. Ja, om man vill ha en specifik bok som inte finns längre, då kanske Bokbörsen är bra. Jag har aldrig varit inne på den. En annan sak som ibland jag ger bort i julklapp, apropå corona, covid, elavbrott, kris och så vidare. Det kan faktiskt vara att jag går in på en thai-butik och så köper jag en 10 kilos rissäck. Vissa rissorter blir bara bättre och bättre ju längre man lagrar dem. Undrar just vilket ris det var som blir bättre och bättre. Är det basmati-ris kanske?
som blir bättre och bättre ju längre man lagrar det. Är det någon som vet? Så ibland kan jag, när man inte vet vad man ska ge bort i julklapp, ja, då kan de få en 10 kilos rissäck. Jag tycker om att ge bort julklappar som verkligen är nytta med. Vad ger ni bort i julklapp? Nu har jag gett lite exempel på Heimlich. Du förstår inte så mycket, men det låter verkligen vackert. Ja, jag vet inte var Heimlich kommer ifrån. Om man kan engelska så kan jag säga så här. In about an hour you will have subtitles in English. You will have subtitles in English and Swedish in about an hour. So then you will understand. You can look at it afterwards. Ja, julklappar. Det närmar sig jul och jag hoppas verkligen att ni inte är stressade. Det behöver inte vara fint hemma. Man behöver inte ha så här perfekt jul. Utan jag tror att man ska ta vara på ledigheten på julen och njuta av den. Njuta av att ta promenader. Njuta av att sitta och ta en kopp kaffe och titta ut genom fönstret. Njuta av att tända några ljus. Ja, eller hur? Riktigt bra idé att ge bort ris. Blir det någonting konstigt så är det bra att ha en 10 kilo säck ris. Det klarar man sig på väldigt länge. Ja. Barbaras barnbarn ska få en gris, Bamse, som du har sytt själv. Vilka böcker rekommenderar att låna från biblioteket? Ja, jag har faktiskt... Den är svår. Mycket svår. Eller egentligen är inga böcker svåra kanske. Men de har väldigt mycket ord som man får lära sig. Jag var ju tvungen att läsa alla klassiker på franska när jag läste till fransklärare. Så jag läste väl 60-70 böcker på franska, 60-70 romaner på franska. Jag kan säga att mitt ordförråd blev väldigt bra efter 60-70 klassiker på franska. Alltså, jag ska se ifall jag hittar den. Fogelström. Nu ska vi se. Fogelström har skrivit en bokserie som heter Mina drömmars stad. Jag ska se ifall jag får upp den. Här. Ett boktips. Här har ni Per Anders Fogelström, Mina drömmars stad. Det handlar om en familj eller en släkt som man får följa ända fram till dagens 60 svenska böcker är ett enkelt mål. Bra! Då tycker jag att ni ska läsa Mina drömmars stad utav Per Anders Fogelström. Där finns det mycket ord och sen så är det skildring hur de har inte så mycket tid för att läsa, skriver ni. Ja, alltså tid att läsa. Jag förstår att det är svårt kanske att få till tid. Men 5 minuter är bättre än ingenting.
Det är samma sak som med att röra på sig, så är 5 minuter bättre än 5 minuters promenad är bättre än ingen promenad alls. Och så är det med läsning också. Jag läste nästan 3 romaner i veckan från jag var liten tills för kanske 5-6 år sedan. Då blev jag måste ha läsglasögon nu. Och jag blir så trött i ögonen när jag läser. Så just nu så lyssnar jag mest på böcker. Men jag har läst fruktansvärt mycket. Man kan läsa högt för att öva på uttalet också. Ja, vissa läser varje dag för man är pensionär. Om 5 år, då är jag också pensionär. Då kan jag chilla mycket mer än vad jag gör nu. Jag har haft en ganska hektisk vecka. I Sverige så sätter vi betyg på grundskolan från årskurs 6. Så i årskurs 6, 7, 8 och 9 så får de... jag har haft en hektisk vecka. Ja, så jag har satt betyg. I fredags natt klockan 12 så skulle alla betyg vara satta på högstadiet. Och jag har rättat och rättat och rättat. Så här ser ni har jag rättat prov och inläsningar och ljudfiler och muntliga saker. Och sen så har jag satt betyg här. Så jag har haft väldigt fullt upp de senaste 2 veckorna med att rätta och sätta betyg. På gymnasiet, då sätter vi betyg när kursen är slut. Så vi sätter betyg på de flesta kurser till sommaren. Så ja, är det fler som är lärare här som har kämpat med betyg den här senaste veckan? Jag har inte fått så mycket julkänsla därför att det är alltid väldigt hektiskt i december med betygen. Men nu kan jag börja andas ut. Så betyg har varit min huvudsysselsättning i 2 veckor. Ett tips nu. Ja, hur hinner jag det? Jobba, läsa, live-videos och baka. Du tror inte att jag kommer bli pensionär eftersom jag hela tiden håller på med något nytt. Ja, men jag vill bli pensionär för att jag ska få egen tid. Att jag ska få göra saker som jag själv vill. Jag vill skriva böcker och jag vill göra många saker. Men just nu så måste jag rätta prov istället för att skriva böcker. Gissa vad som är roligast. Skriva böcker eller rätta prov? Ja. Jag skulle vilja varje dag göra en utflykt och lära mig något nytt. Jag tror att det viktiga är att man inte stagnerar utan att man hela tiden fortsätter att lära sig nya saker. Det tror jag är hemligheten med livet. Jag tittar på adventskalendern varje morgon. Och har ni tittat på adventskalendern? I år så är den svenska adventskalendern, det handlar om samer och samisk tradition. Jag tycker att den är jättebra. Jätteroligt att titta på den.
Viktor har också försökt skriva en bok, men han har avslutat efter ursäkta, eftersom han inte kan läsa mellan raderna. Ja, välkommen Waffa Barzak. En annan sak, ja, jag är en jättekreativ person. Det har jag varit i hela mitt liv, så gör jag saker. Ja, men det är bra Heimrik att du försöker att hänga med i svenskan. Jag kör live varje söndag klockan 12. Det var många som ville att jag skulle göra en adventskalender. Och så blev jag jättesjuk i mykoplasma med feber och låg efter med allt. Så kanske jag gör en adventskalender nästa år. Men då ska jag börja redan i januari och göra filmer tror jag. För det tar ibland 5 timmar att göra en film. Alltså när jag inte kör live. Men ska jag göra en film som har bra... Jaha, Viktor säger att det är hans svensklärare som har sagt att han inte kan läsa. Men jag kan säga så här att om någon säger åt mig att jag inte kan en sak, då brukar jag få horn, säger jag. Och så blir jag så här bara, Och så ska jag bevisa att jag kan göra en sak. Och då lär jag mig det i alla fall. Ja, 5 timmar. Petter och Lotta böckerna, de tar nog uppåt 20-30 timmar att göra. Det tar en galet lång tid att göra Petter och Lotta böckerna. Eller att göra ljudböcker. Eller de här filmerna om böcker. Det tar en galet mycket tid. Men samtidigt. En bok tar ungefär 30 minuter att lyssna på. Och Zacharias, mitt barnbarn, han lyssnar på mig varje kväll. Så det innebär att han lyssnar på mig 3,5 timmar per vecka. Så det är värt alla 25 timmar, 30 timmar att göra en bok bara för Zackes skull. Och så vet jag ju att alla ni också tittar på och lyssnar på böckerna. Så det är så värt att göra böcker. Och jag älskar böcker. Ja, vad kan man mer ge bort i julklapp? Jag måste bara ta en liten konstig grej som jag gjorde. Nu ska jag berätta något konstigt. Min son, han som är 17 år, han tycker att mat är väldigt intressant. Han tittar på TikTok på mat, YouTube på mat. Och han tycker om såna här kanske inte jättevanliga saker. Så i födelsedagspresent utav mig så fick han en jättekonstig sak. Han har hört talas om sånt här japanskt kött som heter wagyu biff. Nämen. Alltså, tack Viktor. Jag tycker att min röst låter väldigt gnällig. Jag kan känna när jag lyssnar på mig, men oj, hur orkar alla lyssna på mig? Så tack för den fina komplimangen att du tycker att min röst är vacker. Ja, det här fick i alla fall min son. Jag sparar själva pappersgrejen där den var med i. Det här är wagyu biff. Det är ett japanskt kött där man föder upp djuren på väldigt, väldigt mycket. Ja men gud vad ni är snälla, tack! Det här köttet kostar jättemycket. Om ni googlar på wagyu biff, japansk wagyu biff, så köpte jag, alltså det här var ju för ett tag sedan, det var 235 gram, ni ser,
235 gram. Och den kostar 600 kronor. För 235 gram. Men min son hade pratat om wagyu-biff i 3 år. Och sen hade Ica jag vet, oh my god, jag håller med. Och så hade min Ica-butiken i Östersund, Ica Maxi, där kunde man köpa wagyu-biff ibland. Så då skrev jag upp mig och sa det att nästa gång ni får in wagyu-biff så köper jag en. Man kan inte köpa 1 kilo. Det skulle bli väldigt dyrt. Jag har aldrig smakat ett liknande kött. När man steker wagyu-biff så har man inget fett överhuvudtaget i pannan. Därför att det är helt perforerat utav som fett. Wagyu-biff. Det är alltså, ni får titta här. Ni ser hur det stavas. W-A-G-U-Y. Så googla på det här så får ni se. Tydligen har han sett jättemånga filmer. Man kanske kan se bättre här vad det står. På baksidan. W-A-G-Y-U. Ja, det är från Japan. Men alltså köttet bara smälte i munnen. Jag har aldrig smakat något liknande. Ja, det kan man också ge bort i födelsedagspresent. En längtan. Han hade längtat efter att få smaka det här köttet i 3 år. Och så löste vi det. Och han var supernöjd. Jag har faktiskt gjort en liten film när han äter sitt fantastiska japanska kött. Någon gång ska jag göra en riktigt sån här matfilm utav det. Ja. En annan sak som man kan ge bort. Det är man kan ge bort en kunskap. Man kan ge bort tid. Man kan göra en sån här. Jag ska visa. Man kan ta ett papper så här. Och sen. Om ni tar ett papper. Och sen klipper ni så här. Så att man kan dra som flikar. Och så skriver ni. På en sån här. Då skriver ni någonting som ni vet att den personen vill ha. Man kan skriva lagar mat, middag på en. Och så kan man ha 10 stycken såna här. Med laga mat, städar hela huset, städar badrummet. Går ut med hunden och så vidare. Så man kan ge bort det här i julklapp. Och försöka göra det så att man väljer ut saker som man vet att en person vill ha. Det är en superbra julklapp. Min man är naprapat och massör och han har världens bästa händer liksom. Så nej, det behöver inte vara något fysiskt, en julklapp. Jag tycker att ge bort en tjänst är jättebra. Och jag vill gärna ha av min man. Jag älskar när jag får en sån här huvudmassage. Och sen är han jätteduktig och massera hela ansiktet så här. Så när han frågar vad jag vill ha i julklapp så säger jag alltid. Jag vill ha en ansiktsmassage. För det tycker jag är superskönt. Man kan ge bort till exempel om man har barnbarn så kan man ge bort att man ska lära dem att virka eller sticka eller sy eller tälja. Min son
när han var 7, 8, 9, 10 år, då hade han blivit överlycklig om han hade fått i julklapp en eftermiddag i snickarverkstan. Det är en superbra julklapp. Att ge bort tid, att ge bort en kunskap och ge bort av sig själv. Min farmor lärde mig att sticka och virka när jag var 6 år. Så sen jag var 6 år så har jag kunnat sticka och virka. Och det tycker jag är superbra. Tumme upp för det. Julklappar med tid och känsla. Jag ska avsluta med ett litet tips. Ibland så vet man inte vad man ska prata om vid frukostbordet och vid middagsbordet. När Jonathan var liten, då pratade han alltid om sina spel som han spelade på någon sån här liten röd grej. Jag kommer inte ihåg vad den hette. Och spel som han spelade på datorn. Och vi blev så trötta på att prata spel. Så vi hade en illustrerad vetenskap. Ja, man kan önska sig. Jag ger ofta bort julgodis i julklapp. Jag gör julgodis själv. Och sen så har jag det i burkar och ger bort. Jag tycker om att göra saker själv. För jag har inte så mycket tid. Så det vackraste jag kan ge bort är tid. Som alla mina vänner, de uppskattar när jag ger bort min tid. Ja, men för att återgå till vad man kan prata om. Så vi hade en illustrerad. Ja, det är bra, Viktor. Aldrig prata tv eller dataspel vid matbordet. Så vi tog en illustrerad vetenskap. En tidning som handlar om allt möjligt. Och så bläddrade han i den. Och så pratade vi om det som han ville prata om. Som stod i den tidningen. Och vi pratade om mycket historia. Vi pratade om vulkaner. Dinosaurier. Vi pratade om planeter. Liv på andra planeter. Och så vidare. Så vi tog ofta en tidning och så fick han bläddra när han var 6-7-8 år. Och så pekade han på en artikel och så pratade vi om det. Så kan man göra när man ska lära sig svenska också. Man tar ett ämne, vilket som helst, och så försöker man prata om det. Mina finaste ni. Nu har min man kommit från kyrkan. Han har lyssnat på en grupp, en kör som heter Decibel. Jag kunde inte följa med för det var precis samtidigt som nu. Så jag ska gå ner och prata med honom och ta en kaffe och se ifall det var bra. Den gruppen ska vara fantastiskt bra att sjunga. Men jag ska först skicka hela den här filmen till Texta mig så jag får undertexter på svenska. Och så fort jag har fått undertexter på svenska och korrekturläst så ska jag lägga till undertexter på andra språk. Är det inte svårt att träffa andra svenskar om man är ny i Sverige? Jo, det kan vara det, men det beror ju på personligheten. Om man har en öppen personlighet och pratar med allt och alla, då kanske det är lättare. Men har jag fått en julklapp av Vesa? Tack! Min bästa julklapp som ni kan ge mig också, det är att ni lär er 1000 nya ord på svenska. Om alla som tittar på mig lär sig 1000 nya ord, det vore fantastiskt. Ja, alla mina fina, vi ses nästa vecka klockan 12. Då är det 3:e advent. Barbara ska titta på Kreuskör
Ja, kör är vackert. Hej då mina fina. Och ni har sjungit på konsert. Ja, jag mår bra nu Nadesta. Ja, varsågod för Petter och Lottas jul. Sa jag rätt nu? Petter och Lotta. Petter. Ja, jag brukar säga Pelle och Lisa istället för Petter och Lotta. Hej då alla fina. Nu ska jag gå ner och ta en kaffe och en pepparkaka med min man och höra hur kören var. Så syns vi exakt om en vecka igen. Hej då alla fina. Tack Gunda för att du har tittat och Ravnar, tack och Justina och Janet och Barbara. Ha en fantastisk söndag. Och Patricia. Hej då. Och Olga. Jag ska komma ihåg att det är Olga. Och Emily. Hej då. Tack för idag. Tack så hemskt mycket alla fina. Och drottning.